I den här uppgiften så tänkte jag lösa uppgifterna B och C. Och om jag har en halveringstid på 2 timmar och från början har ett prov som består av 8 milligram. Så mycket har jag då kvar efter 4 timmar. Ja, vad betyder det här då med halveringstid? Ja, en halveringstid på 2 timmar betyder det att efter 2 timmar så har hälften av det här radioaktiva preparatet sönderfallit radioaktivt, det vill säga hälften av atomkärnorna finns kvar och hälften av atomkärnorna har omvandlats till någonting annat. Så efter 2 timmar så har jag hälften kvar och efter 4 timmar så har jag hälften på hälften, alltså jag har 25% kvar. Och 25% av 8 milligram, ja, det är 2 milligram. Och hur kan jag räkna det här då på matematiskt sätt då? Det här kunde jag ju resonera mig fram. Eftersom att nu 4 timmar är en multipel på min halveringstid som är 2, så är det ganska enkelt att räkna på det där sättet som jag inledde med. Men annars så har jag ett samband som ser ut så här, att jag kan titta på vad har jag från början. Hur ser startvärdet ut? Och det kallar jag för N0. Och det är då min massa här då, 8 milligram. 8,0 milligram. Och det jag ska räkna fram, det är hur mycket jag har efter ett antal timmar. Så det är mitt N, sådär. Mitt T, det är min halveringstid, den är 2,0 timmar. Och den tid som jag ska räkna för, det är 4 timmar, 4,0H. Och det här kan jag sätta in i ett samband som ser ut så här, att mängden radioaktivt preparat är detsamma som en 0 multiplicerat med 0,5. Tiden som har förflutit dividerat med halveringstiden. Så det jag gör då är att jag stoppar in 8,0 här. 8,0 multiplicerat med 0,5. 0,5. Tiden som ska ha förflutit 4 timmar. 4,0 delat med 2,0. Det här är detsamma som 8,0 multiplicerat med 0,5. 4 dividerat med 2, det är detsamma som 2. Och det här då är detsamma som 2,0 milligram när jag har räknat ut det. Så vi ser då hur mycket av ämnet finns kvar efter 5 timmar. Ja, då tittar jag från början så har jag 8,0 milligram. Jag vet inte hur mycket jag har efter 5 timmar, men däremot så vet jag att halveringstiden är lika med 2,0 timmar och tiden som ska ha förflutit nu är 5 timmar, alltså 5,0 timmar. Så jag tittar på mitt samband, N lika med N0, 0,5 T genom T här, så har vi 8 milligram. 8,0 multiplicerat med 0,5. Sedan så är mitt lilla T 5, så jag får 5 halva på det där sättet. Så tar jag och slår det här på miniräknaren så får jag 1,4 milligram. Så det är mängden som är kvar efter 5 timmar.